Vita stormen. Lördag klockan 9 i Bio 4. Och kväll. 7000 Degerforsbor demonstrerade idag mot Avesta Polarits planerade nedläggning av stålverket. Fler än 300 personer vid verket förlorar jobben och nu kräver man en förklaring. Klockan 2 idag fylldes plötsligt Degerfors till bredden. I en ödesmättad marsch tågade uppskattningsvis 7000 personer i en protest mot nedläggningen. Det är otroligt kämpaglöd här. Kan det ha någon betydelse? Ja, man vet, man hoppas ju alltid på det, va? För det verkar vara luddiga uppgifter som de har fått. Det är ett kriminellt beslut man har fattat. Det är väldigt oprofessionellt. Jag tycker det är bedrövligt här som ska hända. Därför så tycker jag att vi bör ställa upp alla. Här vill man nu ha klara besked och kräver att företagsledningen ska lägga korten på bordet. Om två saker är lika, varför tar man de här stora riskerna och flyttar en verksamhet från Degerfors över till England? Det vill ni ha svar på? Det vill vi ha mycket bra svar på. På torsdag ska kommunens och länsstyrelsens representanter få träffa Avesta Polarits koncernledning som då förväntas förklara nedläggningen. Men hur hoppfull är du? Ja, om inte annat så visar ju den här demonstrationen också att Degerfors, vårt län, vår region, tänker inte ge sig. Så det ska vara mycket till tycker jag att ett företag kan slå en sån opinionsyttring som den här. Jag tror att vi har chansen att klara det här och vi ska göra det. Vi ska tillbaka till Allsvenskan. Socialdemokraterna går framåt och tar väljare från det borgerliga blocket, visar Sifos nya väljarundersökning. Socialdemokraterna har ökat med 2,6 procentenheter sedan i juni och har nu 36,6% av väljarsympatierna. Folkpartiet har backat med 0,9 procentenheter och ligger nu knappt över 4%-spärren till riksdagen. Polisen i Helsingborg har nu ikväll fortfarande inte gripit några misstänkta för rånet på Sofieros slott igår kväll. Tre maskerade män rånade under pistolhot entrékassan i slottet och kom över 600 000 kronor. Sofieros slott med dess omgivande trädgårdar är ett mycket populärt turistmål. 170 000 besökare brukar komma hit varje år. Sista helgen i augusti arrangeras den stora trädgårdsfesten med närmare 25 000 betalande gäster. På något sätt har ju verkligheten hunnit ikapp oss. Och det är självklart så att vi måste fundera allvarligt igenom hur vi ska hantera våra pengar i framtiden. Och alldeles självklart så kommer det handla om större säkerhet, kanske fler väktare, flera system som säkrar pengarna. De tre maskerade rånarna var väl förberedda och visste precis vad de gjorde, tror polisen och ledningen för Sofiero. Mitt intryck är att de har varit här och rekognoserat, hade fullständigt klart för sig hur det gick till och slog till på lämplig tidpunkt. Just när man räknar sedan. När pengarna var framme. Va? Det var strax efter att Slottsparken hade stängt igår kväll som rånarna brutalt bakband och pistolhotade de två unga kvinnorna i entrén. De fick med sig hela dagskassan på 600 000 kronor och försvann sen i bil. Helsingborgspolisen har fått in en del tips från allmänheten, men rånarna är fortfarande nu ikväll på fri fot. Den här helgen har varit en av de våldsammaste på länge i Mellanöstern. Minst 11 dödsoffer har krävts. Nu ikväll har israeliska och palestinska styrkor varit inblandade i intensiva eldstrider utanför Ramallah på Västbanken. Sammanstötningarna kommer efter det att Israel i morse flygbombade palestinska mål i tre städer. Ännu ett offer för våldet som aldrig tycks ta slut. Totalt har minst 11 människor dödats under helgen och kvällens strider här i Ramallah utgjorde bara en slags logisk fortsättning på de senaste dygnens allvarliga konfrontationer. I morse vedergällde Israel med flygbombningar och stridsvagnseld gårdagens palestinska attacker som kostade 6 israelers liv. Polisstationer och andra palestinska myndighetsbyggnader förstördes i 3 städer. Anfallet med F-15 och F-16 plan är ett av de våldsammaste Israel genomfört mot palestinska mål sedan intifadan startade för snart ett år sedan. هذا الشعب شعب الجبارين لازم يعرفوا انه هذا الشعب هو شعب الجبارين وما في حاجه بتهزه
ولا تستطيع ان تؤثر فيه انما عزيمته وصلابته وايمانه لا يتزعزعان. Israel holds Yasser Arafat and the Palestinian Authority directly responsible for the escalation of violence that we're facing. EU lovar idag att intensifiera de pågående försöken att häva våldsspiralen i regionen. Ansträngningar som hittills visat sig vara fruktlösa. Sport nu. Sveriges dyraste fotbollsspelare Zlatan Ibrahimovic har nu börjat betala av för sin nya klubb Ajax. Idag avgjorde Zlatan prestigematchen i holländska ligan mot rivalen Feyenoord. Det var mållös när Zlatan, precis som vanligt de senaste matcherna, fick komma in i andra halvlek. Zlatan är ju redan Ajax-fansens favorit och från och med idag är han förmodligen även tränarens. För den kaxige skåningen han bara var på plan i 3 minuter innan hans första ligamål för Ajax var ett faktum. Tunisien, Trabelsi, ryckte på kanten och Zlatan stod perfekt placerad och sen fick 19-åringen glädjefnatt. 1-0 till Ajax borta mot de regerande mästarna Feyenoord i den 65:e matchminuten. Efter förspel av Ibrahimovic kunde sen bortalaget kontra in tvåan också genom en annan tonåring, Van der Vaart, inför 52 000 åskådare i Rotterdam. Feyenoord tryckte på och forcerade i slutminuten in en reducering genom danske landslagsmannen Jon Dahl Tomasson. Men Ajax höll undan. Det blev 2-1 och förmodligen lär väl succéslatan slippa bänken i fortsättningen. Det var stjärnglans över friidrotts-SM i Växjö i eftermiddags. Kassa Bergqvist vann inte helt oväntat guld i damernas höjdhopp. 1,96 gled hon över i andra försöket. Sen begärde hon upp ribban på svenska rekordhöjden 2,02. Men det nya rekordet får vänta. Christian Olsson naturligtvis helt överlägsen i 3 steg. Olsson hoppade lätt över 17 meter. Segerhoppet mätte 17,10. Så till USA där en av de största lottovinsterna i världen hittills har fallit ut. 4 vinnare får dela på motsvarande över 3 miljarder kronor. Alla delstater var inte med i spelet, något som skapade trafikkaos när bland andra New York-borna försökte ta sig till Connecticut för att spela. Okay, let me have mine now. I want for me. Stress i lottobutiken. Det handlar om ofattbara 3 miljarder kronor. Okay, now I want for me. Okay. $5 single and $20 in $5. Många har rest från grannstaterna New York och New Jersey till Connecticut. En av 22 delstater där det går att spela om rekordvinsten på Powerball. En del har redan en detaljerad plan för hur pengarna ska investeras. Each person you would set up a bond fund. $18 million that would net you $300,000 a year for infinity. So everybody in your family would literally be set for life. It'd go on for generations and generations and generations. Just nu ser det faktiskt ganska städat ut här, men bara här om dagen så tvingades polisen stoppa allt lottospel i hela delstaten Connecticut av rena säkerhetsskäl. Are you together, ma'am? No. No. 1% at a time, please. Polisen finns utanför eftersom dagskassan blir enorm och för att se till att trafiken kan komma förbi. En vinst på 3 miljarder kronor är detsamma som 100 000 kronor om dagen i 80 år. Något som inte alla tycks vara medvetna om. Put a new kitchen in my house. I'd be happy with a new kitchen. A $300 million. Maybe I could just buy a new house. Maybe my house I have now will just be the kitchen. We'll just add on. Med det sätter vi punkt för nyheterna. Nu kommer Annika med väderprognosen. Tack och god natt. Vädret i samarbete med AMF Pension. Ja, ett intensivt regnväder har nu under senkvällen passerat över södra Sverige och det har gett regn och åska på många håll. Till imorgon eftermiddag då har det här regnvädret börjat dra bort mot Baltikum och bakom så luckras molntäcket upp och det blir ganska soligt men också svala temperaturer. Solen och värmen den hittar man annars här bort över östra Europa och nere vid Medelhavsområdet.
Tittar man närmare på Sverige i morgon då så kommer ett intensivt regnväder att sträcka sig från norra Lappland ner mot mellersta Norrland. Över södra Sverige så kommer ett nytt regnväder att röra sig upp längs med den här kallfronten och framåt eftermiddagen ger regn över framförallt Östersjölandskapen. Längre västerut så blir det alltså en del sol men också en del skurar. Och det blir riktigt blåsigt i hela landet med friska eller hårda vindar längs med kusterna. Och lågtrycksområdet över Skandinavien det fördjupas sen under tisdagen och ger en hel del regn över nordöstra Götaland, Svealand och södra och mellersta Norrland. Störst solchanser det har man längst uppe i norr och längs med väst- och sydkusten. Och kustvindarna då för imorgon. Det är risk för kuling här på Skagerrak och Kattegat och bort mot södra Östersjön och också uppe på Bottenviken. Och mer om vindar, regn och åska det berättar Peter Kornrup i en prognos klockan 6 nu på morgonen. Hej då!